ESK. Kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan vråla. Arvid Brorsson och Patrik Ange. Välkomna hit. Tack. Har ni suttit lite i green room där ute eller? Precis. Ja. Suttit och tjötat lite med sådana som ska komma in snart. Ja. Vilka som är där ute? Är Ivan på plats eller? Ja, Ivan springer fram och tillbaka lite. Jag är lite fixar luddorna lite. Det är bra. Arvid, det är debut för dig i ÖSK-studion. Ja. Ja. Är du lite nervös? Lite kanske. Lite. Ja, det ska man vara. Ja. Vi hade lite punkig rundgång i del 1. Jag vet inte, det kanske ni märkte där ute. Ja. Men jag har bytt mick på Karlström. Vi får se hur mycket det rundar nu. Vi hoppas att de tekniska bekymren är borta för stunden. Det gick att höra ändå, så det var okej. Ja, det gjorde det. Det är det viktigaste ändå. Precis. Sista dagen idag innan ni går på julledighet. Hur länge är ni borta från fotbollen nu? Till 5 januari. 5 januari. Är ni helt lediga eller har ni fått lite individuella program? Ja, vi juniorer fick 2 pass, tror jag. 2 pass. För vi har inte haft ledigt innan, så vi får mer ledigt nu. Ni spelade ligacupen va, direkt efter? Ja, precis. Ja. Och det gick ju som på räls. Ja, det gick bra. Spelar du i flera? Du Nej, U19 nu. Ja. Så jag får inte spela U17 längre. Nej, just det. Född? 99. 99. Vad är man då, Hagge? Alldeles för ung. Alldeles för ung. Minns du när du kom fram? Och hur gammal du var? Jag frågade faktiskt, jag tror det var idag eller igår. Han går andra på gymnasiet. Och det var någon gång då jag också började träna med mattruppen. Så ja. Vet jag att jag spelade när jag gick sista året. Gjorde väl min första ordinarie som 19-åring. Så det har något år på det. Ja. Det var 99, då är man alltså, ja precis. Matten alltså. Ja, men om vi ska vara lite konkreta, du gick på vilket gymnasium gick du? Jag gick på ett gymnasium som hette Elektor, det finns inte kvar tror jag. Ja. Det var privat. Det blev rockgymnasiet sen. Ja. Jag gick ju lite digital teknik, okay. Liknande sånt. Var det svårt att kombinera satsningen med fotbollen? Nej, jag hade fantastiska lärare. Mm. Som ett ämne samhälle så hade vi som krockade nästan varje lektion. Så jag hade 30% närvaro, fick ändå godkänt. Han var en ÖSK-are. Okej. Okay. Ja. Vad heter han då? Fråga ofta, jag kommer inte ihåg vad han heter faktiskt. Fråga ofta, ska jag ta med något, göra något hemma? Nej, skit alltså, det är så bra det här. Men när du kom upp och liksom fick göra dina första träningar, vad minns du rent konkret av de äldre spelarna? Hur togs du emot? Var det jargonger och sådär, eller hur? Jag tror det har följt lite som samhället i övrigt, att allt har blivit lite mer jämlikt åt det hållet. Det var, jag ska inte säga, det var för dramatiskt, men det var nog lite skillnad, det var det tror jag. Vilka hade du i laget då? Som var lite äldre. Ja, liksom, precis. Vilka var de stora stjärnorna? Westman var en god gubbe som kunde bli sur när man inte gjorde rätt. Ja. Riktig vinnarskalle. Så, ja. Ja, du har någon incident med honom va? När du gjorde någon inlägg på någon uppvärmning? Eller? Ja, det är någon incident. Det var väl varje match nästan. Nej, men det var alltid inför allsvenska matcherna så ville han alltid ha inlägg så han kunde gå ut och hoppa upp och plocka. Och det var ju alltid de unga som skulle få göra det. Och det var många som var nervösa då kan jag säga. Missar man en, då fick man en arvblick. Missar man 2, då fick man ett kast tillbaka. Ja. Missar man 3, då fick man ett skott tillbaka. Men ja, han var ju taggad för match. Det var... Men jag var inte så nervös, för egentligen var det bara att hänga upp bollen så klarar ju vem som helst egentligen. Men när man blir nervös då... Men han var samtidigt en av de här som var ganska seende va? Och tog hand om de yngre. Absolut, ja. Absolut. Han var bra. Mm. Arvid, du gör ju samma resa nu. Du har varit med första gången på riktigt allvar här i december. Vilka skulle du säga är... Ledande frågor att titta på mig. Ja, jag tittar på bägge. Nej, men vilka skulle du säga är de som är bäst på att se era yngre och liksom är bra på att ta hand om er? Jag skulle säga Mike. Mike Sema? Snackar mycket och skämtar och ja, så. Ja. Men alltså, jag upplevde att det varit... Alltså bra på väldigt många håll. Alltså det är många som har alltså typ tagit tid och snackat lite med henne så här ibland och typ ja. Så att man kommer in lite mer i det hela tiden. Mm. Så det är Mike lite mer, men sen är det alltså det är liksom många som snackar. Ja. Grymt. Vi har en fråga. Från Christian Hugmark, vilken fotbollsspelare påminner du mest om?
Marcus Astvald. Han, nej, men han hade ett moment för någon träning sen där jag tänkte att det här är ju Mackan liksom som kommer. Det var fantastiskt likt. Okay. Han gjorde någon tunnel på, vem var det? Jonis. På Jonis. Det var fantastiskt. Nej, annars kör man inte så likt kanske, men just de här sulgrejerna som Mackan hade var fantastiskt likt. Ja. Vad skulle du säga själv? Hur ser du dig själv som spelare? Jag har faktiskt inte tänkt på det. Men jag spelar ju mittfältare och mittback då. Mm. Men Eira Wallen. Ja. Han brukar jämföra mig med Råp. Men ja, jag vet inte. Ja, men du är inte Råp. Nej, den här killen är teknisk. Ja. Han är mer teknisk. Ja, det är absolut. Ja, det är bra. Du får facit här direkt av Hagge. Ja, men som mittback då är jag väl lite mer spelförande. Mm. Så jag har inget bra exempel, men ja. Du, hur mycket har du växt på ett år eller två år? Har det gått fort eller har du alltid varit lång? Då smällde det. Smällde till. Så då växte jag väldigt mycket. Ja. Hade du växtverk så är det svårt att kontrollera kroppen eller? Känns han stabil, Hagge? Ja, det tycker jag. Ja. Jag ska inte säga för mycket. Jag har inte sett han så mycket. Nej. Jag var lite sjuk och borta också. Men att han inte skulle ha kontroll på kroppen, det är... Nej, men jag kommer ihåg, jag har sett det. Jag har följt några år. Liksom, man lägger upp bilder. Så plötsligt blir brorsan... det känns som att det gick rätt så fort bara. Ja. Nej, men nu känns det som att börja stanna. Du tillhör ju en Hovet-maffia, om man får ge den benämningen. Det är Martin Trinn, det är du, Adam Bark. Mm. Är det fler som är med från Sturehof? Det är ingen mer som tränar nu med A-laget. Nej. Men vi är ju ett stort gäng i utruppen då. Ja. Och nu har alla ni tre signat kontrakt här senaste två veckorna. Ja. Har ni snackat ihop er mycket eller? Nej, inte så mycket. Ja, men man har väl snackat lite så. Ja. Men, ja. Ni kan varandra rätt så bra, antar jag. För en trygghet att ha varandra. Ja, absolut. Mm. Bra killar. Om vi skulle prata... Ja, kör. När kommer du med i landslaget igen? Det måste vara när som helst. Jag trodde jag skulle komma med i januari-turnén, men det kan inte så. Du är ju fit for fight nu. Ja, faktiskt. Det känns jättebra. De håller tillbaka mig lite för säkerhets skull, men... Ja. 15 januari så kör jag. Men du, det pratade ju om lite i gamla träpodden, va? Just landslagsbiten. Du var ju på något läger i, var det Frankrike? Eller? Ja, det var ju när jag var i den här åldern. Ja. Vad var det? Nej, det var samtidigt som vi skulle ta studenten från gymnasiet. Ja. Där, så jag missade den. Men det var skoj. Det var några fantastiska spelare med. Ja. Som man ser nu efterhand. Som man jag startade som vänsterback i någon match nu mot, tror jag, mot Frankrike. Klichy satt på bänken där matchen. Okej. Okay. Det är lite kontrast. Ja. Arvid, du gjorde ju, alltså, det är dels de här breddlägren på Bosan som är ganska mycket spelare, men du var en av dem som kom med i en tajtare, vad säger man, P17-anslagets trupp, va? Ja. Ja. Och du gjorde match mot England. Det var England. Det måste ha varit grymt. Jag har spelat mot sånt motstånd. De var riktigt bra faktiskt. Ja. Var det några spelare likt Klichy som du känner igen sådär från? Det är framförallt en kille. Ja. Jonathan Lecco heter han. Okay. Så han är med och spelar i Premier League då och då. Vet du vilken klubb eller? Ja, i West Bromwich. Jonathan Lecco. Har du koll på han, Hage? Nej. Han är yttermittfältare. Ja. Men kände du att det stod det då? Eller var det... Jo, men alltså de man spelar med är också bra. Så det blir liksom... Ja, vi är ett bra lag också, så det är inte så att vi liksom inte hänger med i tempo. Så. Vilken spelar du in i mitt då? Eller? Ja, då spelar vi 3-5-2, så då är jag sittande på mittfältet. Mm. Ja. Grymt. Du, Hagge, lite vid sidan om nu har ju du utbildat till marknadsekonom. Jajamän, jag är halvvägs. Halvvägs. Och halvvägs innebär att du har läst ett år, eller hur långt är det? Ja, precis. Är det slitigt? Eller har det varit lätt nu när du har varit skadad och orka med? Eller hur har... Ja, det har nog varit... Det kanske blev ännu roligare nu när jag var skadad. Har kunnat fokusera på något annat utom fotbollen. Så det kanske underlättar lite, absolut. Men det har varit roligt till 90% av tiden. Mm. Det är klart att det har varit lite mycket någon gång kanske. Men överlag så har det mest varit roligt. Mm. Ja. Tror du att du hade haft samma liksom, energi om du hade varit skadefri? Är det svårt att mäkta med, tror du? Om vi tänker Nej, det tror jag inte. Inte om man verkligen vill och inne på det. Det är skillnad om man lite pluggar som man gjorde i gymnasiet. Man var där för att man skulle och inte riktigt hade något mål. Då är det en annan sak. Mm.
Men nu när man har målet siktet, då blir det blir en annan grej, tror jag. Mm. Hur är det för dig, Arvid? Tycker du det är svårt att kombinera? Vart går du? Vilket... Virginska. Virginska. Går du fotbollslinje, eller? Ja, så jag går ny fotboll, samidrott. Mm. Och där går alla, hela HVT-maffian också, eller? Nej. Nej, det är bara jag. Mm. Och Harald. Målvakt. Ja, Detlofsson. Ja, uh-huh. Precis. Och sen går de andra på Rudbeck. Mm. Men alltså, lärarna, de är ju, alltså, de är ju vana med det. Mm. Det händer ju liksom ofta att det blir så här. Till exempel Jonis. Så var ju så. Men alltså... Känner du igen det där som Hagge berättade, att lärarna är så här, åh, jag ska. Då får du lite frisedel liksom. Ja, inte frisedel, men ja, lite ibland kanske. Men alltså, det är, om man lägger energi i det, så då går det liksom. Om man håller bra dialog. Mm. Så då funkar det bra. Du som marknadsekonom då, Hagge, hur ser du på, det har ju varit en del diskussion om det här samarbetet mellan ÖSK och Lagardère. Vad ser du som borde bli bättre som marknadsekonom? Jag har nog för lite kunskap. Jag har inte riktigt varit med och sett vad de har gjort och inte. Så det är en nog lite för tung fråga så här live. Fegis. Faktiskt. Ja, jo, lite kanske, men som sagt, jag är inte här uppe så ofta, även om jag var här mycket sista dagarna uppe och lekt lite, men jag har inte sett riktigt vad de har gjort i sitt jobb, så det är lite svårt faktiskt. Vi pratade om det här. Jag vet inte om den som har ställt frågan, vi hade ju ett specialprogram, kan man säga, Sportklubben med Simon, just om lägga där. Mm. Det har ju varit väldigt stormigt i AIK. Ja, jag har ju hört mycket Simon och så, men nu får man nästan lyssna på han, då blir det kanske 25 minuter på ja. Ja, ungefär 20 körde ja, vi. Precis. Men annars säger jag bara vad han säger. Jag har inte insikten. Du pratade om att du var uppe och sprungit mycket här på kontoret. Kan du inte berätta om det som du och Norden har gjort och varför ni gör det? Jo, det kan jag. Varje år är vi ÖSK-truppen uppe på Barncancerfonden. Barncanceravdelningen på USA. Mm. Och ger dem julklappar. Och i år kände vi att vi ville göra någonting extra. Så vi startade en insamling till Annikas minnesfond, där pengarna går till just barn som har haft det svårt i cancer och deras familjer, om det. Mm. Någonting sånt. Så vi ringer runt till företag, säljer en vägghängd kalender med ÖSK-motiv och tillhörande diplom, tackdiplom. Och den kostar? Den kostar 1000 spänn, så är det någon vi inte har ringt till, så får ni jättegärna höra av er. Och man kan köpa som privatperson? Det kan man göra, även om vi inte har riktigt in och så. Men vi är uppe på ungefär 80 sålda. 80 lax till Annikas minnesfond. Ja, så vi siktar på 20 till, så kommer upp 100. Det vore fantastiskt. Det är ju helt grymt. Ja. Nu har inte alla betalat än, men jag räknar med det. Nej, men de har ju sagt ja. Vi ska strax en dag, men det var ju grymt. Det är alltså 20 kalendrar kvar till 20 000. Till 100 000? Ja, förlåt, till 100. Bra räknat. Min matte är ju... Arvid, grymt att du tog dig tid att komma hit. Ja. Det ska bli kul att följa din utveckling. Vi ses och hörs. Yes. Och god jul. Tack, Hagge. Tack, Erik.